Två, kör. Hej, välkomna till Ylles hörna. Idag har vi Robert Wahlström som gäst. Ingen spelare vi behöver presentera. Robert, berätta om övergången till Bromölla. Ja, det var väl ingen självklart övergång för mig direkt. Det tog väl ett par månader innan jag bestämde mig. Jag ville väl testa vingarna lite och satsa lite högre än du på flera. Ja, och din flickvän Nicole, hade hon något med övergången att göra? Kan vara mer shopping, kan vara... Fast shopping i Bromölla, det känns som att de har väl en second hand butik. Ja, jo. Men jag menar, kontot fylls ju. Ja, du tänker så. Jag tänker så. Ja, lite grym blir det väl i fickan, men... Ja, det kan väl vara en liten aspekt kanske. Ja, ja. 26 mål förra säsongen, imponerande. IFK har en ny nia, Sanel Minic. Mm. Tror du han kan leva upp till det eller? Ja, vad jag vet så gjorde han väl bara ett nu senast i 7-0-vinsten mot Jämsö. Ja, du startade ju med 3 om jag minns det. Ja, det stämmer bra. Det stämmer årets bra. Mål. Också den mot Jämsö. Ja, tvek. Någon som gjorde rätt snyggt mål mot Färviken borta med. Nej, jag vet inte rätt om jag vill påstå att det är ett hårt mål. Men angående Sanel, ja. Han kan väl få in ett par skyddsar nu när 26 mål blir det definitivt. Nej. Sanel, du hörde. IFK, ni hörde. Någon du saknar från förra året kanske? Ja, eftersom Pille var här förra veckan och sa att han inte saknade mig så kan jag säga att jag saknar Pille heller. Nej. Men ja, det är väl i stort sett hela laget, men framförallt Ylle då, måste jag säga, en fantastiskt bra lag. Kan du berätta lite om Ylle som fotbollsspelare? Så här. Alltså... Jag och Ylle, vi spelade väldigt bra ihop och kom väldigt bra överens. Och, han stod väl för många assist och jag stod för målen. Ja, några mål stod väl Ylle också? Ja, det var väl ett par små pet på mållinjen och så. Men... ja, det var väl Ylle. Sen försvann han till Asarum. Ja, vi kan behöva inte gå in på det där. Men tack så mycket för att du kom. Tack själva, tack för att du fick komma. Välkommen nästa vecka, Ylles hörna tillbaka.